Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och jag ska prata om Custer of the West, eller Slaget vid Little Big Horn som den heter på svenska. Detta är en amerikansk western om general George Armstrong Custers liv och karriär. Filmen börjar under inbördeskriget, där han är väldigt framgångsrik, för att sen leda till att han motvilligt blir inblandad i kriget mot indianerna. You're staying in the army, aren't you, Custer? I like the life. You know that. And you want me to find a post for you, someplace lively, interesting. That's what I'm here for, General. There are some Indians out west that need killing. But that's a dirty job. Not the sort of thing that appeals to you, is it? No. No, you prefer a holy war. Save the Union, arm with Christian soldiers, free the slaves. Well, I suppose I can't blame you. Here's a job as cavalry instructor at West Point. Teaching the youngsters how to get on and off a horse. No, General, no. Well, what do you want? I want action. That brings us back to the Indians. They're on the land that we wanted. Plain robbery. You won't be able to tell yourself you're fighting for a noble cause. You know, there must be more than a million of them out there. You'll be outnumbered 100-1. You'll be fighting against the best light cavalry in the world. And you'll have to chase those devils over the roughest country in the world. Deserts, mountains, prairies. You know, Custer, you could become a living legend. Or get yourself killed. Dead men make better legends. Robert Shaw spelar Custer. Och jag tycker verkligen om att se honom i en westernfilm. Jag önskar att han hade gjort fler än den enda andra western han gjorde. 5 år senare med A Town Called Bastard. Men förutom Shaw så har filmen faktiskt en del kändisar i övriga roller. Så som Mary Ure, Lawrence Tierney, Robert Ryan och Jeffrey Hunter. Som numera nog är mest känd som kaptenen i den första piloten av Star Trek. Filmens kanske största problem är att den vill visa både att indianerna var offer för det vitas framtåg och samtidigt visa vilken amerikansk hjälte Custer var. Vilket blir lite konstigt när han i en scen leder sina män och mördar en hel stam indianer. Och senare pratar om de korrupta vita som lovar en sak och gör en annan. Honored members of the Senate and the House of Representatives. I have been listening to your debate on the Indian problem for 9 days. There is no Indian problem. There is only a white problem. You asked why we nurse hostile tribes one day and kill them the next. Why we sign treaties with one hand and shoot them down with the other. The answer in a single word is corruption. The American people have the right to know who is responsible. The answer is, look to those who are reaping the profits from this dual policy. Jag gillar dock början. Custer är en intressant figur och man får lära känna honom ganska väl. Men tyvärr så tappar intresset ju mer filmen spretar och fram emot slutet så bryr jag mig inte längre. Filmen är dock väldigt snygg. Fotot och färgerna är sprakande och vissa scener är fantastiska. Speciellt uppbyggnaden till det slutet vi alla väntar på. All right, soldiers. Hold your fire until I give the order. Som vanligt i biografier så är frågan hur mycket som faktiskt är sant. Filmen framställer honom som en indiansympatisör. Och den allmänna inställningen är att han verkligen inte var på deras sida. Filmen spelas in i Spanien. Och där finns en sekvens som ska spelas in i Sverige. Då det var för dyrt att bege sig över Atlanten till Kanada där det var planerat att spelas in. Thank you.
Som helhet är den till en början intressant biografi över en av de mest kända personerna under Vilda Västern. Tyvärr håller den inte hela vägen. Och sanningshalten i filmen kan ifrågasättas. Betyget blir en 2. Om ni tyckte om videon så tryck på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om ni inte tyckte om den så kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?